Vilma och Ludvig är tvillingar, men de har olika pappor. Sätter er här, så är ni redo. Jag hade nyligen gjort slut med mitt ex Jesper. Och efter ett tag började jag träffa min sambo Jonathan. Men efter ett litet tag till så upptäckte jag att jag mådde lite dåligt och bestämde mig för att ta ett graviditetstest som visar positivt. Så jag berättade för de potentiella fäderna att det var så här det låg till. Efter graviditeten så gjorde jag och Jonathan ett DNA-test på barnen och oss. Och det kom tillbaka efter en lång väntan att Jonathan var pappa till Ludvig men inte till Vilma. Då bestämde jag för att då var det Jespers tur att testa sig och det visade sig att han var pappa till Vilma. Ska det bli kul att träffa pappa? Det blir det, va? Det kändes lite kaotiskt. Det kändes bara som att det skulle bli lite komplicerat allting. Liksom att bolla med två olika pappor och hur de skulle känna över det hela. Välkommen. Tack. Hej, jag heter Jesper. Jag är här för att träffa min dotter Vilma och fika lite som vi gör varje vecka för att umgås. Jag bor ju inte med henne så måste man ta sig från Linköping till Vadstena varje vecka. Och det är värt det i alla fall. Titta! Hej Vilma! Visst var det gott? Mm. En liten kaka. Va? En liten kaka. Kan du visa att du kan säga kaka? Vad är det? Kaka. Relationen till Jesper är komplicerad på grund av att jag tror att han tycker att det är jobbigt att inte kunna vara en större del av Vilmas liv. Han har sagt att han tycker att det känns som att det här är livet som han borde ha haft, det jag och Jonathan har. Vill du ha kaffe? Ja, jag dukar fram för kaffe i alla fall. Okej då. En gångs skull. Jonathan och Jesper var ändå båda glada över att de var pappor. Men båda kände väl att det var lite lustigt och lite typiskt, precis som jag, att det skulle vara två olika. Så det var väl lite jobbigt. De var ändå glada för att de har ändå fått ett barn. De har ju fått en avkomma. Liksom. Så jag menar, jag tror ändå att det var kul för dem. Har de gjort något speciellt med barnen? De har varit på dagis i vanlig ordning. Just det, dagis. Ja, och de har väl varit någorlunda friska fram tills nu, givetvis. När jag kom till BVC första gången och förklarade min situation, det här med att barnen har olika pappor, så vart de chockade. Det är inte så många som jobbar med det här som ändå vet att det här ens är möjligt. Så det är ganska liten kunskap om den här situationen. Liksom. Vill du gå och leka nu? Så hon bara, yes. När vi fikar med Jesper så tycker jag att det går ganska bra. Vi håller en god samtalston och jag tycker att det känns ganska avslappnat. Och Jesper och Vilma får ändå chansen till att liksom gosa lite och prata och dela buller, vilket alltid är uppskattat av Vilma. Ja, visa dina skills på piano nu då. Ja, men va? Det här... Jo, självklart. Show me what you got. Vilma är ju redo att dansa. Så jag tycker att det går ganska bra ändå med tanke på att vi framför barnen alltid försöker att vara trevliga och glada liksom, så att de inte ska märka. Om vi kanske har haft någon svårighet tidigare så ska inte det märkas när vi träffas. Jag ska röra på mig nu, Vilma. Mm. Du får komma och säga hej då vid dörren också. Så där så. Kom och vinka till pappa. Ja. Jag tycker att det gick ganska bra idag. Även om vi inte såg så länge så tycker jag ändå att det var en bra stämning och barnen var på bra humör. Vi fick prata lite om hur det har varit på sista tiden och så där. Vi fick fram det viktigaste under den korta tiden vi sågs. Hej då.